Halli, hallå och välkomna till en ny vlogg. Här sitter jag. Jag har precis kommit hem från gymmet. Jag har gjort mitt favoritmål just nu. Och det är ju knäckebröd med jordnötssmör. Det luktar gott för Kasper. Jag ska trycka det. Jag är ju alltså darrig från gymmet. Så jag behöver mat. Och sen ska jag ta en välbehövlig dusch. Det behövs, ska jag säga. Så skönt att få i sig lite mat. Grejen var att jag skulle ju först var ju tanken att jag skulle ta en dusch. Men grejen är att jag kom på att jag har ju, alltså jag ska ju rida ikväll. Så då är det ju helt onödigt att duscha nu när jag redan ska bli svettig sen igen. Så att jag får gå runt och vara lite äcklig idag. Det är okej det med. Men jag tar och använder en toner bara för att rengöra ansiktet lite. För att ja, man har ju haft svett som rinner ner på ansiktet. Och det vill jag ju inte ha kvar. Men jag tänker att jag ska ta sen och sätta mig lite vid datorn. För att jobba. För att jag har lite jobb att få gjort. Och sen kommer min kompis vid tvåtiden. För att hon tar studenten i år, nästa vecka. Och på fredag, idag är det onsdag, ja, på fredag har hon sin bal. Och jag har ju fått det här av att göra hennes balhår. Se hur det går. Ja, kör hon. Men grej att vi ska inte göra något så här superavancerat. Hon har ju typ samma längd som jag på håret. Så att vi ska, ja, helt enkelt idag provgöra hennes hår. Så att vi vet lite vad hon gillar och trivs i. Så att hon inte behöver liksom få stress på själva baldagen. Och inte är nöjd med håret. Men ja, så att hon ska komma förbi en sväng. Så jag tänkte att jag ska redigera en video innan hon kommer. Åh, vänta, det här måste jag kolla på. Åh, jag hann precis. Min bästis, hennes syrra, hon kör thai-boxning. Och hon är i på VM nu. Och nu ska hon köra här. Varför kan han inte vridas? Hallå? Här. Alltså hon är sinnes. Det är semifinal. Go Moa! Go, go, go Moa! Jag kollade igår. Och alltså, hon manglar ju skiten nu med sin motståndare. Det här, jag måste kolla på det här innan. Innan jag kan göra något annat. Motståndet verkar vara lite tuffare idag. Men det är ju semi, så det är ju förståeligt. Och hjälp, det är verkligen lika 19-19 efter andra ronden. Alltså hjälp. Det är nu det avgörande. Shit alltså. Kom igen nu då. Vem tog det då? Okej, vänta, nu får jag panik. Ah! Ja, hon gjorde det va? King är du. Ja, hon tar ju sig till final. Alltså så bra. Så bra. Kul. Klockan är 13 och min kompis kommer nu faktiskt vilken sekund som helst. Hon fick sluta tidigare idag. Så det var ju jättekäckt. Så att hon är på väg hit och så ska vi prova lite håruppsättningar. Och frisyrer. Jag har precis hunnit redigera klart min video också. Så att det är ju verkligen kanon att jag har det. I think about us, I think about us calling. I think about us, I think about us falling. The dark night and through time, towards the light when you'll be mine. I think about us, I know the dawn is for us. Nu har min kompis gått och vi hittade verkligen en riktigt 10 av 10 frisyr som hon, alltså man verkligen såg när den frisyren var klar att hon bara så sken upp och bara, this is the one. Och det är så kul.
För att jag är liksom inte proffs på hår eller någonting. Så att jag är faktiskt imponerad av mig själv att jag lyckades få till någonting faktiskt. Så att det blir skitbra. Nu över till något annat, så är faktiskt den här videon i samarbete med Monki, som är en av mina absoluta favoritklädbutiker. De har verkligen färg, mönster, roliga plagg liksom. Så jag ska helt enkelt ta och visa lite sommaroutfits från dem. Och jag kommer lägga länk till allting i beskrivningen, outfit för outfit. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Jag har verkligen hittat skitfina plagg. Så till den första outfiten har vi den här klänningen. Alltså jag älskar ju grönt just nu. Och den här är verkligen så himla flattering. Jättefin stretchigt mesh material. Mina tatueringar syns väldigt gulligt i den här. Den här superfina blommönstret som är väldigt så Y2K. Och till det har jag ett par sandaler som är supersköna men ändå lite så här finare. Men inte vill ha en sån klack på sig, men inte vill ha sneakers heller. Jag tycker de här är superfina. Jag har ett par andra sandaler som ni ska få se som är lite mer så här dressed down. Den här väskan dog jag för. Kolla. Den är sån här handduksmaterial, en tote. Kan man ha till stranden eller liksom så här. Ett par solglasögon också. Så här kan det se ut. Alltså så fint. På tal om de här blommorna så ska jag visa en superfin bikini. De har verkligen jättesöta bikinis. Underdelen ser ut så här. Detta är en högmidjad modell. De har jättemycket högmidjade modeller, vilket är väldigt, väldigt fint. Kolla vad fint med rosa och orange. Och den här toppen dog jag för. Jag dog. Och det är den här. Alltså titta vad tjusig. Så söt, den här kommer jag älska. Okej, nästa klänning ni ska få se är alltså den perfekta strand cover-upen. Alltså den är så fin. Och alltså jag älskar ju det här, alltså crochet, vad heter det? Alltså virkade mönstret. Och jag tycker att den här är alldeles lagom genomskinlig. För man vill ju ändå så här kunna känna sig bekväm när man går till stranden. Men ja, det är liksom en perfekt liksom cover-up. Alltså kolla vad fin. Och under till så har jag nu den här bikinin som ni såg förut. Så kan man liksom knäppa upp lite grann. Här ser ni mer av bikinin. Alltså magisk färg verkligen. Så fin. Och sen har man ju liksom den perfekta strandväskan till. I matchande färg. Alltså så fint verkligen. Tofflorna jag har på mig nu, det är de här. Så bekväma. Jag har gått runt på dem jättemycket de här senaste dagarna. Jättesköna, perfekta att ha när man ska till stranden och sådär. Nej, älskar. Så himla fint verkligen. Ready for the beach. Nästa look ni ska få se är också väldigt Y2K. Speciellt liksom själva linnet. Alltså det är så fint. Ni ser lite sneak peek här. Och det är den här outfiten. Alltså jag känner mig så söt just nu. Wow, så att då har vi det här mesh-linnet. Flowy och härligt. Detta är ju liksom ett lager mesh bara. Men alltså, det är inte så mycket som syns igenom faktiskt. Och sen så är inte jag så obekväm med det så att säga. Free nipple säger jag. Har vi ett par shorts till. Ni ser inte mig så mycket shorts på somrarna. Men de här tyckte jag var jättesköna och bekväma. Och sen till det har jag då också samma toffla. Som på förra outfiten som gör att det är väldigt så vardagligt och så här. Och sen så har vi ju den här otroligt fina väskan. Och den här är liksom också virkad. Kolla vad fin den här är. Och återigen brillorna också. Den här outfiten ni ska få se nu. Alltså den är så genomtänkt. Det är så klockrent och jag smäller av för att det är så gulligt. Så. Ni tänker, okej, okay, men what's the deal? Here, we have the overview. Men det ligger i detaljerna. Vi har en sån här oversized vit t-shirt. Men vad man har under, det ska ni få se. Ser ni den här bikinin? Med de här söta blommorna. Ser ni väskan? Med samma mönster och söta blommor. Sen, vi tar upp sandalerna. Samma blå. Med de här blommorna. Alltså jag smäller av. Och till sist. Har vi ju. Bucket hatten. Jag tror jag nailar det här. Alltså det är så gulligt det här. Det här kommer jag 100% ha
när vi ska till båten. Så har man den här på huvudet, nu har jag uppsatt hår. Men ni fattar ju viben. Alltså det är så gulligt och det är också väldigt bra. Skydda ansiktet från sol, skydda håret också. Så att en sån här är verkligen en 10 av 10. Jag är så redo för sommaren, alltså ni hör ju. Wow, verkligen. Och till den sista outfiten så har vi en lite mer uppklädd outfit från deras partydropp. Det är nämligen det här setet med en liten sån här gullig cheeky topp som ser ut så här bak till. Har knytningen här i mitten och även runt halsen. Och så är det då den här lite längre kjolen, alltså. Och till det så har jag även då den här lite mer uppklädda tofflan och väskan. Så tyckte ni om några av de här plaggen så ligger allting länkat i beskrivningen. Jag är nu färdigjobbad, har lagt upp en video. Jag har slängt på mig bara något bekvämt för att jag ska åka och hämta upp min bästis på jobbet. Och sen så ska vi gå och äta tillsammans. Så det ska bli supermysigt, bara catch up och så. Det behövs, jag behöver mat också. I dream about us, I dream about the stardust. I dream about us, I dream of how it started. And how it's all connected to everything we'll ever do. I think about what the future's holding for us. Så jag har precis kommit hem, vart är mina katter? Jag har precis kommit hem. Klockan har hunnit bli 18. Kommit hem och bytt om till ridbyxor. Och så ska jag be mig till stallet och rida. Egentligen supertrött. Men han behöver motion han med. Så där. Jag är klar i stallet för nu. Jag har inte filmat så mycket. Det har varit skönt att bara gå runt och ta det lugnt och inte prata och bara så här, bara vara så. Han har ju gått in lite i semestermode den senaste veckan. Har inte tyckt det varit jättekul och så här nöta dressyr i paddocken. Varit lite så här, nej, han har inte riktigt varit arbetsvillig. Men idag gick det faktiskt ändå mycket bättre. Så det var roligt. Men ändå inte så här helt hundra, men så är det ibland. Det är trots allt sommar. Nu är vi på väg ner till hagen igen och så ska jag åka hem. Åh, vi är trötta, det är jag med. Hallå liten. Hallå, godnatt Memphis. Åh, vad gott. Nu ska jag hoppa in i duschen. Alltså det här håret, det är mycket svett samlat där. Usch. That's the life of an active girl. Klockan är 8. Åh, vi ser fram emot att kolla på Kärleken flyttar in sen. Det är mitt nya favoritprogram. Jag kommer gråta när jag är klar med alla avsnitten. Har du haft det bra, Kasper? Mm. Har du haft det bra? Mina pojkar. Alltså vad skönt. Och verkligen bara så här lägga i massa produkter i håret. Och nej men alltså. Och jag har kommit in i det här igen med att använda sheetmasks. Jag har inte använt det så här på ett tag. Men nu har jag haft det 2 dagar i rad. Och det är riktigt trevligt. Så det ska jag nog ta sen. När jag lägger mig i soffan. Men jag ska visa er en grej. När vi var på stan förut så gick vi in på Europen. Åh, det kliar. För att jag är ute efter lite så här silvriga ringar. För att jag har inte så många och jag använder väldigt mycket silver just nu. Så då på Europen hittade jag 2 stycken pack med lite ringar. Och det är de här 3. Så antingen kan man liksom ha bara en för sig. Eller så kan man ha dem liksom alla 3 ihop. Eller bara 2 ihop. Jag tror jag kommer ha 2 ihop faktiskt. Det är väldigt fint. De här 2 ringarna. Cute. Kan man ha lite sådär. Mm.
Hjälp. Alltså mina händer, de är så små. Speciellt när jag inte har naglar. Jag bet av de som var kvar. För jag ska göra nya imorgon. Och jag vill alltså göra om med ännu längre. Än vad jag hade sist. Så därför bet jag av dem. Och idag så tänker jag att jag ska ta den här masken som jag hade hemma. Några avsnitt senare av Kärleken flyttar in så är det dags för mig att lägga mig. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Så tänkte jag ta avsluta den här videon. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!